Välkommen! Ja. Precis, det är så här som folk säger, så här, jag känner igen dig, jag har sett dig förut. Ja. Hej. Hej, välkommen! Ja, tack så jättemycket. Alice Bah Kuhnke, vår kultur- och demokratiminister, och som ger flera av oss våra uppdrag. Precis. Ja. Ja. Varmt välkommen! Tack så jättemycket. Tack. Jag är väldigt glad att som kultur- och demokratiminister få vara här. I det här sammanhanget, men också på denna plats, som ju är en speciell plats, som fick ett fint, det här museet fick ju, som jag hoppas att ni alla vet, utnämningen priset Årets Museum 2014 för sin fantastiska utställning, eller den fantastiska utställningen Vi är romer, inget annat, och för sitt fantastiska samarbete, eller goda samarbete med romska företrädare. Jag är inte konservativ. Den utställningen, det är och var ett fantastiskt exempel på hur kultur och demokrati är varandras förutsättningar. Kulturen, konsten, ifrågasätter och granskar och synliggör demokratin, samhället. Och en stark demokrati mäktar med och skapar möjligheter för fri konst och fri kultur. Den där fantastiska kombinationen. I dryga 5 månader har Sverige haft en ny regering och en ny kultur- och demokratiminister. Den första faktiskt. Och det är jag. Och utifrån statsministerns regeringsförklaring och överenskommelse mellan mitt parti, de gröna, Miljöpartiet och Socialdemokraterna, så har jag arbetat fram min mandatstrategi. Där jag har tillsammans med den politiska staben mejslat ut vad vi ska göra skillnad inom vilka kulturpolitiska och demokratipolitiska områden som vi vill göra skillnad för att flytta fram positionerna och där vi också vill bli bedömda vid nästa val. Om 3,5 år. Det kommer gå snabbt. Och 2 av de prioriterade områdena, och då ska ni veta att det har varit hårda prioriteringar. Kulturpolitiken är väldigt stor och demokratipolitiken är också någonting att bita i. Men 2 av de prioriterade områdena, det är kulturarvet och digitaliseringen. Så ni förstår att jag är glad för att vara här. Kulturarvet är för mig till viss del historia. Men mycket, mycket mer samtid och framtid. Mycket, mycket mer samtid och framtid. Och det ligger en oerhört stor utmaning i hanteringen av denna historia, samtid och framtid. Den kulturarvspolitik och politik för digitalisering som regeringen kommer att arbeta fram och lägga fram har som mål att Sverige ska vara ett land som håller ihop. Och vi ska arbeta oss bort från den polarisering och segregation som idag i allt för stor utsträckning präglar vårt land. Och här spelar ju kulturarvet och digitaliseringen 2 av huvudrollerna. Vi vill att vi tillsammans ska bygga ett Sverige där alla känner sig inkluderade, oavsett bakgrund. Det är en rättighet, eller det är rättigheter som var och en i egenskap av samhällsmedborgare har. Och för mig är detta inte någonting som vi i politiken kan välja bort eller prioritera upp eller ner. Mänskliga rättigheter är just precis rättigheter. Och detta konkretiseras ju i arbetet med digitaliseringen av kulturarvet på flera sätt. Till exempel genom mängden publiceringsplattformar där bilder från samlingarna publiceras. Det är ju ett väldigt tydligt sätt att bjuda in omvärlden och på det sättet bidra med sina berättelser och göra kulturarvet levande, levandegöra det för alla. Och genom att göra kulturarvet digitalt eller tillgängligt digitalt, så vet ju, det vet ju ni, så är det ju inte bara tillgängligt överallt oberoende av plats. Det innebär ju också att vi får en överblick och kan bedöma hur och om det samlade kulturarvet förhåller sig till och i
vårt samhälle. För då kan vi ju börja analysera och identifiera och täppa till viktiga luckor och därmed skapa förutsättningar för deltagande. Vi levandegör på så sätt vårt kulturarv. Den svenska kulturarvssektorn, ni, de allra flesta av er, har varit tidigt ute att arbeta med digitalisering och är oerhört skickliga. Och jag blev mäkta imponerad när jag fick se underlaget och listan där man jämförde vad olika länder då har bidragit med till det fantastiska Europeana. Och där vi ligger bland de främsta i mängd av bidrag. Det är otroligt häftigt att se. Nu så är vi inne på det sista året i den nationella strategi för digitalisering av kulturarvet. Och det är ju då dags för oss att granska och utvärdera och planera för nästa steg. Vilket jag ju hoppas att ni förstår att vi kommer vara väldigt nog. Det är alltså en grannlaga uppgift men också en stor uppgift eftersom det är ett av våra prioriterade områden. Så de närmsta 3,5 åren så kommer jag ta bollen vidare från det där vi är idag, från de utvärderingar som kommer göras. Och arbeta för att vårt kulturarv ska vara relevant, inkluderande och givande idag och imorgon. Och då kommer väldigt mycket av era erfarenheter och kunskaper och också vision och idéer om hur vi fortsätter de här stegen vara viktiga bidrag till det arbetet. Så till sist vill jag tacka er för det som är gjort så här långt. Och så vill jag önska er två oerhört inspirerande och givande dagar. Tack så mycket. Tack.